Och de här på studiestället har de tyckt att jag har ett speciellt sound. Som en ko, han säger att det löser sig och ger mig framtidstro. Han klättrar genom fönstret. Ja, Tony har ju ett speciellt sound kan man säga. Ligger han nog ännu kvar på en frusen trottoar.